Hej och välkomna till detta avsnitt. Ja, det blev många reaktioner på den förra videon. Vilket självklart ska vara. Det styrker ju att det är två scenarion. Jag har tidigare även tagit upp och brutit ner åtskilliga gånger att det är två scenarion. Jag la även ut en film gällande tunnelbaneuppgångarna. Men jag tog bort den och det var inte för att jag hade fel, utan det är nämligen så att jag la upp den lite för hastigt och det gällde med materialet. Jag kommer lägga upp en till film om tunnelbanan och vilka personer som jobbade där nere vid tidpunkten etc. Jag håller på att sätta samman det. Tunnelbaneuppgången där spelar ju en extremt stor roll. Och jag har åtskilliga gånger sagt saker som folk har sagt att det här kan inte stämma, och sedan har jag visat att det stämt. Men en kanalägare var pigg på att hoppa på mig som vanligt. Han har ju inte så mycket annat att göra. Och jag tänker inte nedlåta mig till att hålla på ens diskutera med den där människan som jag personligen uppfattar som en narcissist. Vad istället kommer jag göra är att gå vidare i det här programmet och så kommer jag avhandla tunnelbanan med annat material. För det var därför jag fick ta bort den. Jag gjorde det frivilligt, inte på grund av att det var tiden klockan 19.00. Men det går vi igenom i den filmen och då kommer förklaringen. Vad vi nu ska gå igenom är Stig Engström igen. Han kallades ju Elefanten i porslinshuset, om jag inte minns fel. Jag har tidigare gått igenom Stig Engström och visat på åtskilligt. Och även visat att han såg saker som förmodligen har fått honom och enligt min personliga uppfattning kan ha gått hädan genom att han blev mördad. Det är en personlig uppfattning. Och vi ska gå vidare och spinna vidare på den biten idag. Och det bästa att göra det är att lyssna på ett förhör. Det här lades ut för ett antal år sedan av Samhällsmagasinet Avsnitt. Så gå gärna in på deras hemsida och lägg en liten donation. Det ligger även ute i Palmerummet, eller vad heter det? Palmemordsarkivet rättare sagt. Men det är bättre ni hör själv, så ska jag kommentera lite. Det här är viktiga uppgifter som man försöker förneka. Och de här uppgifterna har ju klart och tydligt en del till varför Engström kallades Elefanten i porslinshuset. Ni kommer själva få höra det nu. Så här kommer det. Jag vill gå tillbaka till det här som Lisbeth Palme sa, jag har blivit skjuten. Hon beskrev ingenting mer, utan det var bara en del upplysning. Ja, hon sa det liksom upprepat vid ett par tillfällen, och då så uttryckte hon sig att de har skjutit mig också. Och vid ett senare tillfälle så sa hon att de har skjutit mig i ryggen. Ja. Uttryckte hon sig på det sättet att hon sa dem? Ja, det gjorde hon faktiskt. I flertal? Ja. Ja, här får jag kapa in. Jag är bara tvungen och det är självklart. Lisbeth Palme säger alltså till Engström, de har skjutit mig också. De har skjutit mig också. Det är väldigt enkelt. De är två personer. De är två. Eller tre. Men det är mer än en person i vart fall. Och det här hade hon sagt flertal gånger till Engström på platsen. Det är därför han blir kallad Elefanten i porslinsaffären eller butiken. För att det här är ju sådana uppgifter som inte får existera. Man måste givetvis trolla bort en gärningsman
så att det blir en ensam galning. Det här fungerar ju inte. Det är också som så att är det två stycken, ja, då kan man ju inte sätta dit Engström sedermera om det är två stycken, utan man måste ju framställa en gärningsman. Men rent teoretiskt så har ju både Stig Engström och Christer Pettersson anklagats för att ha skjutit Palme. Så de har ju befunnit sig på platsen båda två, och då är det väl två gärningsmän hur man än ser på det. Men ja, det är ju då givetvis inte Stig Engström och det är inte Christer Pettersson heller, utan det är ett annat härskap som har skjutit. Och förhörsledaren reagerar ju på detta och säger definitivt, sa hon flertal? Det vill alltså säga fler än en. Ja, det sa hon faktiskt. Det här är ju oerhört, och det här stämmer ju överens också med de uppgifterna som Rimborn lämnade. De uppgifterna han fick på sjukhuset, att det var två stycken. Det här är alltså en massiv mörkläggning av den ena gärningsmannen som svenska folket har serverats i 38 år. Det är alltså som så här att det här hade tidningar kunnat tagit upp om det hade funnits en drivkraft eller vilja. Men det vill de inte, för det passar inte in i den systematiska informationsbilden där det kontrollerade informationsflödet för att vilseleda fåren i Sverige. Det vill säga svenska folket, det sovande folket som Reinfeldt sa det. Så, men nu är det som så att nu har ju vargen börjat vakna till och biter de här fåren. Det vill säga jag, och då får jag ju smörj och påhopp tillbaka av andra kanaler. Men det spelar ingen roll, jag har så mycket information och material så att jag kommer servera det här kallt. Och vi lyssnar vidare i vart fall, så ska jag hoppa in och kommentera vidare. De har skjutit mig också, de har skjutit mig i ryggen. Det blev ett kort samtal i fortsättningen av förhöret med Engström. Men det här är uppgifter som jag måste stanna och belysa. Han säger att de har skjutit mig också och de har skjutit mig i ryggen. Är det två personer så är det självklart att båda är beväpnade. Den ena står ju inte där och riskerar att bli sedd och identifierad bara för att hålla den andra i handen. Så enkelt fungerar det inte. Det är självklart att det är två personer så är båda beväpnade. Då finns det olika kaliber. För det är inte så att den ena slänger ur sig två skott och sedan står den andra och tittar på när han har chansen att bli historisk och knäppa Olof Palme och Lisbeth. Det är också en sak. Det gör man inte. Utan det är självklart att är det två gärningsmän så är det två stycken vapen. Och där serverar jag er nu förklaringen till varför det hörs som smällare för vissa och kanon för vissa. Det har också att göra med avstånd, och det har jag visat tidigare i tidigare videos med avstånd. Vilka kalibrar som kan ha tänkts använts etc. etc. Och det är också logiskt att det finns en backup-skytt om vapnet skulle fallera. Och om det skulle fallera ett vapen och det finns en backup-skytt, då betyder det att det ena vapnet som mest sannolikt kan fallera är en automatpistol. Den låser sig. En patron hamnar snett i matningen. Medan en cylinderformad revolvertrumma, där har du ingen chans till eldstopp så att säga, utan det snurrar bara på och matas fram. Därför är revolver säkra skjutvapen. Du har också det här faktumet att har du ett automatvapen kan du inte köra det hela vägen in i ryggen på en person och skjuta, för att då förstör matningen med bygeln som matar och åker framåt. Det vill alltså säga att det är någon som hotar dig med ett automatvapen, så drar du tag i den så att du inte hinner så att säga slå fram. Om du håller tag i hela
så hinner den inte slå fram, beroende på i vilket tidsskede du tar tag i vapnet så att säga och håller i den, så hinner den inte slå fram och matas. Och då låser du vapnet och sen blir det fellåst och du måste göra en ny mantelrörelse. Medan en revolver, där kan du ha på sittande skott. Så, vi går vidare. Varför jag kommer ihåg det på det sättet, det var att jag tyckte hon var påfallande rörlig och såg oskadad ut för att ha blivit skjuten i ryggen. Talades det någonting om vapnet när du under den här händelsekedjan? Nej. Och den enda signalement som du fick på mördaren, bortsett från till polismannen här, det var mörkblå täckjacka. Ja, och det var Lisbeth som sa det, och hon, när jag frågade henne först riktningen åt vilket håll han hade sprungit, då sa hon med en gång och pekade mot tunneln, medan däremot när jag frågade och hur var han klädd, så tvekade hon lite en kort stund, en mycket kort stund, men hon tvekade ändå innan hon sa täckjacka, en mörkblå täckjacka. Hon la till det där med mörkblå när hon sa täckjacka, mörkblå täckjacka. Ja, vad säger man? Här skulle givetvis förhörsledaren ha sagt: beskrev, kan Lisbeth Palme för dig de båda skyttarnas klädsel? Det är ju självklart. De har ju fått bekräftat av Engström att det är två personer. Det är ju självklart att man ställer frågan: hur var de klädda? Ja, det var blå personer, han skytten. Ja, skytten ja, men den andra som fanns på platsen, vad hade han? De ställer inte den frågan. De slätar över det. De slätar givetvis över det för att släta bort en gärningsman och plocka bort det. De kastar bort fokus. Det här är en fokusförflyttning utan dess like. Det är alltså, jag vet inte vad man ska säga, ur en psykologiskt perspektiv för att kunna extrahera information från folk. De har just blivit serverade att Lisbeth Palma sagt att det är två gärningsmän. De känner till Rimborns efterlysning på kvällen garanterat. Oavsett om den ändrades till det här förhöret och hade gått ut med en gärningsman sen, så är det ju nu någonting som är generalfel. Och det är ju självklart att de ska pressa. Vad är detta? Vad händer nu? Vad hände? Vad skedde? Vad är gärningsmännen? Beskriv den andra. Och då hade ju Engström givetvis sagt: nej, jag berättade bara om den ena. Hon berättade inte om den andra. Hon sa att det var två, men hon sa inte klädseln till mig. Och då skulle ju givetvis förhör ha gått igång med Lisbeth Palme. Det var två stycken gärningsmän, det har du sagt. Men vi vet ju hur motvillig det var att vara förhör och ingenting fick bandas. Ni har ju svaret själva. Det är ju solklart. Vi går vidare. Har du någonting ytterligare som du tycker skulle vara intressant för vår del att få kännedom om som vi inte har tänkt på att fråga? Ja, det jag har tänkt på är det här med ett skott framifrån eller bakifrån. Så ligger Olof Palme på rygg med huvudet i riktning mot Kungsgatan. Beroende på åt vilket håll han har varit vän när han har blivit skjuten, så om han har fallit rakt utan att vända sig om i fallet, så bör han ju ha stått vänd i så fall med ryggen upp mot Kungsgatan till. Oj. Jag hade bra gärna velat sett minen på de där förhörsledarna när Stig Engström sa det här. Fy fasiken alltså, om det inte hade börjat klia där nere, då vet jag inte vad.
Han är ju inte dum i huvudet, Stig Engström, det här. Och säger att många har tryckt ner honom och sagt att han var bara en grafiker eller kontorsmänniska etc. etc. Jag kan ju tala om för er att han listar ju ut det här omgående. Han säger klart och tydligt att om man, beroende på hur han föll, om man vände sig. Ja, enligt obduktionen och enligt alla så kallade experter så skulle skottet ha slagit av all kommunikationscentra med omgående, så knäna hade bara vikit sig och då faller man ju framåt och då faller man ju på bröstet rakt fram. Men han låg ju med ryggen emot och då hade man ju stått med ryggen emot Kungsgatan. Och jag gick igenom det här med det sista förhöret, tilläggsförhöret som Anna Haga hade sagt och ritat upp. Och då stod de ju och pratade och då stod ju Olof Palme på ett annat sätt. Och då är ju det scenariot att de stod och pratade och då är ju helt andra skottvinklar. Det är ju helt, allt slås ju sönder. Det är det här jag kommer ta upp i rapporten blir det nu. Avhandlingen håller på att jobbas om till en rapport. Och det här är ju då oerhört och det här är ju extremt. Och då får man ju då fråga sig också varför de ursprungliga rapporterna ifrån ambulansförarna där de säger han blir skjuten med 2 skott, skjuten i bröstet. Varför det skulle negligeras om man är skjuten i bröstet. Och då får man ju även börja tänka på skottvinklar. För att om man står med ryggen eller med ansiktet emot Kungsgatan och skottvinkeln som det påstås, obduktionsprotokollet ska ju peka ner snett till vänster x antal grader. Om man då vänder på det, då är det ju en helt annan skottvinkel. Då är det ju så att säga inte uppifrån och ner, utan då är det ju från bröstet uppåt istället. Och om man skjuter på det hållet, man kan ju bara skjuta om det säger sig, om det så att säga ingångshålet är i ryggen, utgångshålet är i bröstet. Men annars är det ju den här projektilen som påträffades. Och då får man ju ställa sig en annan fråga. För att om man blir skjuten i bröstet där åt det hållet, då hade det varit en helt annan kul riktning om man inte sköts från höger till vänster. Oavsett. Och då skulle ju inte det passa in riktigt, eller? Skulle det vara nerifrån och uppåt. Sköt man då på ett sånt sätt så att det skulle finnas ett kulfång, det vill säga väggen och tunnelbanan och allt var ett kulfång. Hur ställer ni upp det här? Jag har ställt upp det redan, så jag har en god aning. Vi går vidare. Dessutom så vet jag ju att ett skott där det går in ger ifrån sig ett väldigt förhållandevis litet hål, medan där skottet går ut så blir det en ganska påfallande stor öppning. Och jag observerade inte en massa blod i bröstet som det rätteligen skulle ha varit i så fall, utan jag uppfattade det som att den här personen hade blivit skjuten i munnen. Det var hemskt mycket blod i mun och näsa. Och munnen var öppen, ögonen var slutna och ansiktet var rätt så översköljt av blod. I övrigt såg jag inte så mycket blod annat än det som rann på trottoaren. Och därför så var jag inte särskilt observant på den saken när vi flyttade över Palme i sidoläge. Att det då skulle vara blod på ryggen var ju ganska naturligt eftersom det rann blod på trottoaren. Du såg inga skador på ryggen när ni vände honom? Nej, det var ju, han vände ju ryggen då. Vi vände honom åt vänster så att han kom då att ligga med ryggen ut mot Sveavägen. Och det Corima som är
affären i hörnet är ganska hyggligt upplyst. Däremot så blir det ju väldigt skuggigt ut mot Sveavägen. Och därför är det väldigt svårt att lägga märke till någonting på ryggen när han ligger vänd på det sättet. Utifrån att du bara har hört en, som du säger, smällare, kan du ge mig någon rimlig förklaring till varför du inte har hört skott nummer 1 eller 2? Wow. Oj, oj, oj. Hörde ni vad förhörsledaren ställde för fråga till Engström? Kan du ge mig någon rimlig förklaring varför du inte har hört skott nummer 1 eller skott nummer 2? Vänta lite nu här. Förhörsledaren har blivit så stressad av de här observationerna Engström har. Så han tappar tråden. Och han slänger ur sig en fråga som han inte tänkte. Han bränner egentligen Palmemordet här indirekt. Han säger så här: kan du ge mig en rimlig förklaring varför du inte har hört skott nummer 1 eller skott nummer 2? Engström har i förhör sagt att han bara hört ett skott. Ett enda skott. Alla utgår från att ja, då måste det vara skott nummer 2. Men här säger ju förhörsledaren klart och tydligt: varför har du inte hört skott nummer 1 eller skott nummer 2? Den normala frågan skulle ju då ha varit om det var 2 skott endast. Om det endast hade skjutits 2 skott så skulle förhörsledaren ha sagt så här: varför hörde du inte skott nummer 1? Men avståndet till där Engström hör skott nummer 2, och i och med att det skjuts i snabb följd, gör att han skulle ha hört skott nummer 1 också. Avståndet säger det. Därför tänker folk, ja men då valsar Engström. Nej, det gör han inte. Han kom inte mellan skott nummer 1 och skott nummer 2. Det var skott nummer 3 Engström hörde. Han hörde alltså skott nummer 3. Och det är alltså ett uppehåll däremellan. Så skott nummer 1 och skott nummer 2 kan mycket väl ha varit de här lät som små smällare. Och på det avståndet där bort, ja, med bilkörning och allt, det kan man förstå. Men det andra, tredje skottet då, det måste ju ha låtit rejält. Och hur kommer det sig att personer hela vägen bort till McDonald's har hört 2 smällar? Hur förklarar man detta? Ja, det är ju självklart, det är ju flera scenarion. Det sköts till exempel på Kungsholmen vid 19-tiden. Och det sköts ytterligare ett skott i krokarna där, eller hördes en stor smäll. Det finns det information om. Det finns också annan information som jag kommer ta upp. Men om vi håller oss till det här så är ju det mest rimliga att han hörde inte skott nummer 1. Och inte skott nummer 2 heller. Det kan ha passerat en bil just då precis som dränkte det. Det kan ha varit olika skäl. Men skott nummer 3 hör han. Hur kan förhörsledaren säga på detta sätt? Varför hör du inte skott nummer 1 och skott nummer 2? Då är det den logiska frågan. Vad är det för skott Engström har vittnat om? Och han vittnar om 2 gärningsmän. Det stämmer med vad Lisbeth sa det till Rimborn. Det ger honom trovärdighet, Engström. Enorm trovärdighet. Och det ger honom också en enorm trovärdighet när han säger det ena skottet. Han visste bara inte att det har skjutits innan. Och därigenom så frias Engström återigen. Vi lyssnar vidare. Nej, jag kan inte göra det annat än jag vet, jag har en granne som jagar älg, och han säger så här att en som är ute på och tjuvskytte ska noga akta sig för att skjuta 2 skott ifall han råkar bomma det första, för folk är inte så observanta på det första skottet medan man blir väldigt observant på skott nummer 2. Och om det är så i mitt fall, eller om det är så att skotten har kommit med förhållandevis tät följd, och att det är så att jag kan ha uppfattat det som skott med ekoeffekt. Jag har i alla fall i min minnesbild bara klart för mig att jag har hört, så att jag tydligt kan urskilja ett skott, eller en smällare som jag uppfattade det som.
Och där lämnar vi förhöret med Stig Engström. Jag kommer återkomma med det. Jag kommer återkomma med mer uppgifter. Så, vad säger ni? Två skyttar. Två olika vapen. Tre skott. Jag har tidigare visat på åtskilliga förhör personer som har hört tre skott. Det går inte att förneka. Man kan inte förneka det. Man gör tappra försök att slå hål på detta, men det går inte. Hur mycket man än försöker så går det inte. Ni förstår nu vad mörkläggningen går ut på. Den går inte ut på att en grek från den turk-cypriotiska sidan eller grek-cypriotiska hade åkt med en flaska raki för att överlämna bakom en pelare. Det handlar inte om någon kille som hade skjutit på en tv med ett vapen och så helt plötsligt så bestämde han sig bara när han var ute för han satt och fikade och skjuta statsministern. Det förklarar man ju väldigt enkelt med walkie-talkie-mannen. Jag har aldrig sett någon som går runt med walkie-talkie i stan och pratar för sig själv i walkie-talkien. Kanske någon som någon narcissist på en kanal känner skulle göra så, men absolut inte. Man har ju givetvis någon man pratar med. Där är en konspiration eftersom det är fler än en. Det är väldigt logiskt. Och jag tror ni börjar se den stora mörkläggningen och vad som egentligen har hänt. Ha det bra. Och så hörs vi. Håll utkik i slutet av veckan. Tack till er fåtal som har stöttat kanalen. Ni uppskattar det. Tack.